Skydd åt oss bringar drömmar med vingens hus under oss sia. Tänd dina vita ljus, Santa Lucia. Drömmar med vingens hus under oss sia. Tänd dina vita ljus, Santa Lucia. Stjärnor som leda oss vägen att finna, bli dina klara blås, fagra prästinna. Drömmar med vingens hus under oss sia. Tänd dina vita ljus, Santa Lucia. Drömmar med vingens hus under oss sia. Tänd dina vita ljus, Santa Lucia. Så mörk är natten i midvintertid, men se då nalkas Lucia. Hon kommer den goda med ljuset hit. Hon kommer med hälsning om julefrid. Hon kommer med ljus i sin krona. I mörka natten i midvintertid vi hälsar dig, väna Lucia. Välkommen du goda med ljuset hit. Välkommen med hälsning om julefrid. Välkommen med ljus i din krona. Det strålar en stjärna förunderligt blid i öster på himlen hon står. Välkomna till Larsmona TV:s julsändning.
Det var ett vackert och könsjungande Lucia-tåg vi just fick se. Och det var flickorna från Kronhjelmsskolan här i Larsmo som medverkade. Lucia, det var Hilma Rahja. Som tärnor hade vi Sara Holmberg, Maria Fagersund, Johanna Rosenberg, Sandra Svenlin, Jessica Fagerholm, Janina Sundqvist, Diana Granholm och Alexandra Snellman. Camilla, vi har ett digert program att bjuda på nu i år igen. Vi har massor med musik, ja. Både liveframträdanden och bandade inslag. Vi har barnkören på plats här, barnkören Septimen. Och så småningom kommer också vår gästartist som är Kent Granbacka att få sätta sig vid piano. Vi har församlingens representant på plats som kommer att ge en hälsning. Och så småningom kommer också kommunens representant att komma hit. Spåmannen kommer att lova oss fint väder, hoppas vi. Vi hoppas på det. Vi hoppas det, ja. Ja. Åtminstone har han lovat det. Och så kommer vi att varva det hela med en massa bandade inslag både från våra skolor och körer. Så vi har en hel dag framför oss, flera timmar. Men vi har också annat. Vad är det, Camilla, som vi också har här? Vi har tävlingar som vi brukar. Bredvid oss har vi en mycket hemlig person som ni som vanligt får ringa och gissa på. Vi har en annan jultävling. Och som det har varit förra åren så kommer det att vara i år också. Den första som gissar rätt på tomten och den första som gissar rätt på den andra tävlingen så vinner ett pris. Sen drar vi dessutom bland alla som har gissat ännu ett pris. Sen får ni ringa in hit om ni vill framföra det här privata julhälsningar. Då ringer man till vår telefonsluss och hälsningarna kostar 5 euro styck. Och telefonnumren för både att gissa på tomten, tävlingen och de här privata julhälsningarna är 72 81 462 och 78 57 336. Och när vi pratar så mycket om de här tävlingarna så nu tycker jag det ska vara dags för lite tips. Ja, det tycker jag också. Vi kör hårt från början och ni ska få flera tips. Så spetsa öronen nu. Vem kan tomten vara? Tomten är född i Larsmo. Tomten bor i Larsmo. Tomten är gift och har 2 barn. Tomten tycker om att vara till havs både på villan och på sjön. Vem kan det vara? Det passar inte in på så många Larsmobor där, eller hur? Och så tror jag att då vi nu är i tipsgivartagen här så ska ni också få ta del av del 1 av den andra jultävlingen. Och det kommer som ett bandat inslag nu. Barnkören. Ja, det var snabbt det där. Ja. Mm. Barnkören Septimen under ledning av Mary Frans. Varsågoda. Yeah.
Tack för det, Septimen. Det var vacker sång som vi fick höra. Och sångerna som de sjöng så var adventstid, var inte rädd för mörkret, tusen stjärnor och sjung ut i hela världen. Det är alltid roligt med barnkörer som sjunger. De var jätteduktiga att sjunga de här. Det tyckte jag också. Mm. Och nu ska vi lämna över ordet till kaplan Marco Sjöblom som framför församlingens julhälsning. Nåd och frid från Gud vår Fader och Jesus Kristus vår frälsare vare med oss alla idag. Jag läser julevangeliet enligt Matteus. Med Jesu Kristi födelse gick det till så. Hans mor Maria var trolovad med Josef, men innan de hade kommit tillsammans visade det sig att hon var havande genom den helige ande. Josef, hennes man, var god och rättfärdig. Han ville inte dra vanära över henne, och därför beslöt han att i hemlighet skilja sig från henne. Men när han tänkte på detta, se, då visade sig en Herrens ängel för honom i en dröm och sade: Josef, Davids son,
Var inte rädd att ta till dig Maria, din hustru. Ty barnet i henne har blivit till genom den helige ande. Hon skall föda en son och du skall ge honom namnet Jesus. Ty han skall frälsa sitt folk från deras synder. Allt detta skedde för att det skulle uppfyllas som Herren hade sagt genom profeten. Se, jungfrun skall bli havande och föda en son. Och man skall ge honom namnet Immanuel. Det betyder Gud med oss. När Josef vaknade upp ur sömnen gjorde han som Herrens ängel hade befallt och tog sin hustru till sig. Men han rörde henne inte förrän hon hade fött en son. Och honom gav han namnet Jesus. Är det faktiskt sant att Jesus blev avlad av den helige ande och blev född av jungfru Maria? Den här frågan har man ställt mig flera gånger. Och varje gång så har jag försökt hänvisa till Bibeln och till de olika profetiorna som vi finner i Gamla testamentet. Men jag vet att det är många som ändå tvivlar. Men kan vi vara riktigt säkra på det här? Låt oss se. Vi påstår alltså att Jesus blev till genom den helige ande. Och det betyder att Gud är Jesu rätta fader. Och jag finner åtminstone två argument som stöder denna vår kristna tro. För det första kan vi säga att det kommer tydligt fram i vårt evangelium att Josef inte var Jesu fader. Det var nämligen så att det var en stor skam om en brud blev havande för äktenskapet. Och om Josef skulle ha varit den rätta fadern så skulle han säkert inte ha försökt skilja sig från Maria. Och för det andra ser vi att Josef rörde inte Maria förrän hon hade fått sin son Jesus. Det här två argument kan jag föra fram och de stöder vår tro så att vi får faktiskt lita på det vad som Guds ord säger att Jesus blev avlad av den helige ande och föddes av jungfru Maria. Och det här var nödvändigt för oss eftersom om det inte skulle ha varit så här skulle vi inte ha en frälsare i Jesus Kristus. Med dessa tankar vill jag önska välsignat och fridfull jul till alla församlingsmedlemmar. Thank you.
Det var en dag när det var snön föll och det var riktigt fin julstämning. Då åkte vi från Ljungmans skola till Sederbloms stall för att filma lite hur vi tänkte oss att det kanske såg ut i stallet den gången då Jesus föddes. Och vädret var med oss och djuren var med oss och det blev mycket stämningsfullt och fint. Och det ska ni nu få se.
Julstämningen höjs hela tiden här och alldeles strax så ska vi försöka höja den ännu lite med hjälp av lite musik. Vi ska få lyssna till kammarkören Belcanto som framför 3 sånger och direkt efter det så ska kommunen få framföra sin julhälsning genom Leif Häggblom. Men först alltså, julmusik med kammarkören Belcanto. Thank you.
bästa Larsmo-bror och övrig tv-publik. Julen står för dörren och inom 5 dagar har vi julafton. Julen med åtföljande årsskifte är ju en tid då vi ser tillbaka på det år som har gått. Samtidigt också försöker se lite framåt. Ser vi på året som gått för kommunens del så kan vi i stort sett vara nöjda. Kommunen har kunnat uppfylla uppställda mål vad som gäller service. Och ekonomin har ju inte varit den bästa, men vi har inte prutat på vår service, utan vi kommer istället att visa ett litet underskott helt enligt planerna. Och det underskottet kommer vi då att täcka med att vi lite skakar ur spargrisen. Vi har under året haft en gynnsam befolkningsökning på cirka 60 personer som då till hälften består av födelseöverskott och till andra delen av inflyttningsvinst. Inför nästa år ser det lite kärvare ut och därför har kommunfullmäktige beslutat utan att pruta på serviceutbudet höja skatteuttaget från 17,5% till 18,5%. Ändå kommer vårt resultat att visa minus, så vi blir igen kommande år tvungen att peta lite igen ur spargrisen. Hur mycket, så det ser vi först när året är till ända. På investeringssidan vill jag nämna 2 större investeringar. Den ena är den pågående satsningen på vårt idrottscentrum och den andra är kommande utbyggnad och sanering av Näs skola. Det som gläder mig i satsningen på idrottscentret är att där kommer varenda Larsmo att någon gång under livet vara, helst då under hela livet, aktiv. Det här är ju en stor satsning för Larsmo, det är en satsning på hälsovård. Hälsan är ju det viktigaste vi har och den satsningen kommer att ge både för den enskilda kommunmedlemmen och kommunen mångfald tillbaka. Anpassningen för handikappade har också fått stort utrymme och för den delen väntar vi väldigt med spänning på hur det kommer att ge resultat. Personligen måste jag ju erkänna att jag hör till den där kräsna motionären. Jag vill ha idealiska förhållanden för att utnöva motion, inte för vått, inte för torrt, inte för kallt, inte för varmt, inte för mörkt och inte för ljust. Alltid någon orsak. Men i vårt nya idrottscentrum, där ska alla de här problemen vara eliminerade. Och jag har själv gett mig också bindande löften som gäller min egen motion. Jag vill inte mera gå in på detaljer, men om jag någon gång i framtiden får äran att framföra kommunens hälsning så hoppas jag att ni inte känner igen mig annat än kanske på slipsen. En investering som vi ännu inte vill glömma, som vi har diskuterat mycket och som har haft lite motvind, men som nu fick en stor skjuts på vårt senaste möte, är vår matt-tvättstation. En nästan enhällig fullmäktige godkände efter omröstning villkorlöst investeringen. Tidigare har investeringen hängt med den, men där har funnits då olika villkor som då har gjort att investeringen inte har blivit förverkligats. Nu kommer investeringen att förverkligas och dessutom med ett tillägg att anläggningen ska stå färdig den 1 juli 2005. Jag förstod att läget var ohållbart med mattorna, så att nu ger till tals till den 1 juli 2005.
då får vi tvätta mattor i Lasmo dygnet runt. Så här inför julen hoppas jag att jag ska kunna ge, att vi ska kunna ge varandra kanske också annat än kommersiella. Och då skulle jag vilja rekommendera att vi ger varandra lite mera av det som vi har. Alla har vi lika mycket. Kostar ingenting. Och ändå det som vi uppskattar allra mest, nämligen tid. Det här får jag framförallt också säga till mig själv. Pruta lite på det kommersiella och ge varandra mera tid istället. Handen klarar sig nog ändå. Med det här orden vill jag avsluta kommunens julhälsning och ännu påminna om att vi ska också komma ihåg varför vi firar jul, vår frälsares födelsehögtid. Jag tillönskar alla Larsenbor en god jul och ett välsignat nytt år 2005. Haluan toivottaa kaikille luotolaisille oikein hyvää joulua ja siunattua uutta vuotta 2005. Kiitos. Nyt endas tusen juleljus på jordens mörka rum och tusen stråla och på himlens djupblå grund och tusen stråla stad och land ikväll, vår julens glada bud, att född är Herren Jesus Krist, vår frälsare och Gud. Att född är Herren Jesus Krist, vår frälsare. Kärna över Betlehem, o låt ditt milda ljus få lysa in med hopp och frid i varje hem och hus. Få lysa in med hopp och frid i varje stråle av Guds kärleksljus i signad juletid. En stråle av Guds kärleksljus i signad juletid. Det var skön sång. Sjunger du mycket av det här nu till julen? Det blir en hel del sång, ja. Kanske inte så mycket själv, men mina körer sjunger. Och mina skolelever. Hur många körer har du? För närvarande har jag 3 körer. En damkör, en manskör och en liten blandad kör. Är musik en stor del av ditt liv? Det kan man nog gott säga. Det är nog nästan hela mitt liv. Att jag har inte så mycket andra intressen än musik. Jag håller på med lite gitarrbygge faktiskt. Men annars så är det nog mest sång och musik. Och det är ju musik det också, att bygga gitarr. Ja. Det är inte många som vill ha dig att sjunga julsånger just det här före jul. Så du har fulltecknat, eller?
Inte så här att jag själv och sjunger, men att det är ganska mycket med konserter och skoljulfest och sånt där nu med mina, på mitt jobb så att säga. Du jobbar som musiklärare? Jag är musiklärare i Kronoby högstadion. Så det betyder att en stor del av ditt liv är ju nog musik? Det är musik som gäller. Och det kommer du att fortsätta med, antar jag? Det hoppas jag kunna fortsätta med, ja. Vad blir nästa sång? Nästa sång blir faktiskt en Evert Taube. Jag är ju lite känd här i trakterna som Evert Taube-tolkare. Och det blir en sång av Evert Taube som heter Knalle Julsvals. Det låter trevligt. Och sen får vi ännu höra dig flera gånger idag. Och det är vi tacksamma för. Tack, tack. Här var det gran, här var det gran, den finaste i stan på dopparedan. Ensam hon står, sista som går, hundra huggde jag i år. Pengar blir det, nu ska vi se, jo 99 gav med 303 kronor i år. Sista som går, här drar kallt om ben och lår. Min lilla gran, så grön och fin, du luktar gott som terpentin. Vill ingen ha dig får jag väl ta dig, som rövat bort dig ur skogen din. Min lilla gran, så smal och ful, kom ta en vals med knallejul. Här har du knallen med glada trallen, och han har penningar och häst och kyl. Kyla är svår, vintern i år, han kommer latt i jul så vitt jag förstår. Här var det gran, sista i stan, dagen före dopperdan. Natta blir kall, bra i så fall, att märra står i Pelle Janessa stall. Havre är gott, hö har hon fått, jag la dit en extra tott. Min lilla gran, så grön och fin, du luktar gott som terpentin. Vill ingen ha dig, får jag väl ta dig, som rövat bort dig ur skogen din. Min lilla gran, så smal och ful, kom ta en vals med knallejul. Här har du knallen med glada trallen, och han har penningar och häst och kyl. Snart kölar vi hem till Sofie, här blir det längre än det brukar att bli. Jag har fått nog, slutar mitt knog, hinner inte gå på krog. Nu tror Sofie, sitter han i mjuka soffan och serverade blir. Av servitris, men som surpris, kör jag nykter hem precis. Min lilla fru, du är så söt, nu är det jul, du kokar gröt. Du höll på knallen med glada trallen, när alla trodde han var ett nöt. Min lilla fru, vi kommer snart, nu kör vi hem, jag vill ha mat. Och här är grana om du vill hana, och här 300 kronor som jag spart. Det är svårt att se sur ut när man hör på sån här skoj och vacker musik. Jag hoppas att ni där hemma också får lite av den här känslan som vi har här. Vi har kul tillsammans idag. Och det ska vi fortsätta med länge, länge till. Det är lite glest med de här tomtegissarna. Jag skulle vilja ha flera. Så jag antar att jag måste ge lite flera ledtrådar. Spetsa öronen, här kommer de. Tomten tycker om att resa. Tomten har kört traktor sedan barnsben. Tomten kan mjölka kor, men tyckte inte om att störa hö som liten. Ja, där ser ni tomten i bild. Den vinkar så vackert, den där tomten vår. Vår andra jultävling. Ni ska förstås ringa in på tomten nu. Och numrarna kommer, hoppas jag, bild här så småningom. Vår andra jultävling. Så ska ni få del två av nu. Och nu undrar jag, vad är det som vi har hittat i vårt arkiv? Vad är det här? Lätt som en plätt. Ring in och gissa. Tomten.
tomtegissningarna strömmar in, privata julhälsningar strömmar in. Men det är lite klent här på den andra jultävlingsfronten ännu. Men kanske det redar upp sig här efter dessa små tips. Vi börjar med tomtetipsen. Vem kan det här vara som det här skulle passa in på? Tomten har varit aktiv idrottare. Tomten kan köra stora fordon. Tomten är en baddare på att hantera kniv. Det var tomtetipsen. Kanske det klarnar så småningom. Och så ska vi då ta del 3 av vår andra jultävling. Vad kan det här vara? Hurdant väder får vi nästa sommar? Det skulle jag gärna vilja veta, och jag tror det är många flera med mig. Vilken tur att vi här till Lars Monär TV har fått vår egen väderspåman. Camilla, kan du vara vänlig och reda ut nästa sommars väder? Jag ska göra mitt bästa här. Vad har du att säga om till ditt försvar om det här förra sommaren? Jag tycker att stämningen är bra nu. Tyckte du att det var något väder att komma med? Ja, det var bra väder. För vem och vad? Jag som ville ha veto. Jag som ville ha veto var ju bra. Ja, men jag räckte säkert till av det. Jo, men jag lovar väl inte med sig heller. Jag minns inte heller. Jag kommer, om jag ska vara riktigt ärlig så kommer jag inte riktigt ihåg. Men så, jag skulle nog inte gått med på att du skulle ha lovat så det är dåligt. Jo, nej, alltså, de måste ju nog lite försköna. Men hur som helst så var det nog så bra som han inte kommer att klaga på åtminstone. På hans båd alltså. Ja. På vädret klagar ju allihopa. Ja, jag menar det. Ja. Nå, ser det något bättre ut för nästa sommar? Ja, eller året här, inte ju hösten. Nå, hösten har ju nog varit ganska bra, men det sista har ju nog varit tögot. Det var det abbon som säger det. Och det här, jag skulle måste tillrättavis lite i stadsbåmannen stod det där. Ja, det här. Jag har numera varit i vädervetar. Jag var ju förra vintras, så har vi råkat sist och jag avlag vädervetan examen i det här humoristiska fakulteten i Lund. Just så. Så liksom, jag är liksom erkänd. Erkänd, ja vet du. Ja. Det var nog spännande här nu. Då är klottar igen. Ser du, jag vill ha sprätt i sändan. Vi har inte forskarna, jag har inte skådarna på förhand. Inte. Nej, så du har inte kunnat välja ut ett bra exemplar? Det är vänd vatten. Jo, det här är det som har varit här. Det är det som har varit? Jo. Och vann syns jag att molnen har hängt i trädtoppar hela december. Vi ska se nu. Jo, nej, nu är det nu. Och så då ska jag nog säga framåt det här egentligen, så vi ska inte rätta oss så mycket över det som har varit. Men du skulle väl vilja veta vad det var för väder? Ja, det var nog här som ni hade tänkt. Ja, så jag ska vi börja och så får vi se. Är det årsskiftet? Ja, så här ser ut som vi ska komma en sörknäpp i dig för det nya året. Och så var det, men det kommer till vara klott av vinter, hela vintern i år. Nästan samma läs som i fjol. Och det sommarvädret så här. Det kommer inte regn lika mycket som i förra sommars. Det låter nog bra. Jaha, nej. Du ser ju igenom det här. Det är hållet i den här. Det var ju det året och det var så grönt. Det var ju storhållet. Jag vet att det var riktigt varm sommar. Det var ett solhållet. Ja. Så det betyder samma, men det är inte lika tydligt som en varje gång, men hur som helst så ser det ut att vara bra sommar. Hela sommaren? Ja, i stort sett var det så, jo. No, de som nu bryr sig så mycket om vad jag blir till sommaren, de som skulle vilja vara ute och skida i skidspåren och sådär, vad säger du åt dem? Nej, jag vet inte, jag har ju tog de vallorna som är för båtför, men jag kommer till vara med till båtför. Ja, eller vattenskidorna kanske? Ja, kanske. Jag får skida med vattenskidor. Ett vad jag ser ut.
Så här kommer inte liksom det här, snön kommer inte att stanna? Nej, här kommer till vara med till det här, vad kallar det till, loskakeli, som det säger på finska, vad med till blido. Om du får snön till halldags överhuvudtaget. Ja. Det där som loss var meteorologer, som de visar i TV ibland på dagarna. Så de säger att vi kommer att få en vit jul. Vad tror du om det? Ja, det var nog lite svårt. Det var något som jag bommade på i fjol. Jag trodde att vi skulle ta vit i fjol. Mm. Men i år var det inte vit. Det var det. Ja, nej. Så vi ska vara glada till... Jag säger det med säkerhet nu. Nu ska jag skriva upp det så jag får kolla. Då går det i repris. Programmet. Ja. Är det vanligt att man kan det här avlägga vedervetarexamen? Jo, är nog ganska vanligt. Måste man läsa mycket för det? Eller? Jag har läst nog hela året. Men är nog säkert... Men jag tror inte en annan ställe än till det vi hade i Lund vid det här humoristiska fakulteten där kan avlägga det innan. Jag har inte hört en annan ställe. Jag måste nog söka mig tid. Har du sett om det är flera som har abborrat mässigt och de kommer att avlägga examen? Nej, det är ju nog mer än abborrar som jag har reda på. Ja. Har du andra fiskar med då du far? Jo, inte fiskar, men Anna Märtsä måste ju ha nog. Men det har ju visat sig att abborren har ju nog säkrast om allt. Så jag aldrig med till det här spåvädret. Jag tycker det, ja. Du brukar komma med här och... Det blir bra. Nå ja. Nu ska vi skriva upp allihopa att det blir inte någon vit jul, men det blir bra sommar. Och så var det vattenskidorna som hjälpte emellan. Varma vinter, ja. Tack ska du ha. Tack. Ja, det låter ju bra. Eller hur? Vi ska köra vidare med några tomtetips. Det tycks vara lite knepigt i år. Jag vet inte riktigt, men lyssna noga nu. Tomten är bekant med både nål och garn. Tomten arbetar i Larsmo. Tomtens arbete är lika med tomtens fritidsintresse. Blev det lättare eller blev det till och med lite svårare? Här ser ni tomten i bild nu, så får ni riktigt se om ni... känner igen tomten. Så vår andra jultävling. Nu ska ni hålla ett extra vakande öga på föremålet uppe i vänstra hörnet. Vad är det här? Så det lite lättare ut nu kanske. Jag tycker det börjar bli dags för lite musik. Ja. Det är länge sedan. Och nu den här tiden på året så är det full fart i skolorna här i vår kommun. Och inte bara i vår kommun, överallt. Barnen övar och övar och övar inför julfesterna. Några skolor har redan haft sina julfester. Men det är spänning i luften. Nu ska vi få hälsa på i Holmskola. Får lyssna till två stycken sånger som eleverna framför där. Det blir Feliz Navidad och Julen är här. Varsågod.
Det var musik från Holmskolan. Chestnuts roasting on an open fire, Jack Frost nipping at your nose, Yuletide carols being sung by her choir, and folks dressed up like Eskimos. Everybody knows a turkey and some mistletoe help to make the seasons bright. Tiny toads with their eyes full of glow will find it hard to sleep tonight. They know that Santa's on his way. He's loaded lots of toys and goodies on his sleigh. And every mother's child is gonna spy to see if reindeer really know how to fly. So I'm offering this simple phrase to kids from 1 to 92. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you. Jag tänkte säga att jag väntar på att julgubben ska komma hit med julklappar, men han är ju faktiskt här än. Även om jag nu inte har sett julklapparna, kanske han har dem där ute i släden. Vi får in massor med tips. Men jag vill ha ännu flera. Så här ska vi ta några ledtrådar. Och ring, ring och gissa. Tomten har representerat på en mässa i Maastricht. Tomten är en han. Tomten brukar ibland tomta i främmande land. Ring. Och ring också på vår andra jultävling. Kolla noga i vänstra hörnet igen. Såg det bekant ut? Om ni tror att ni vet vem tomten är, eller om ni vet vad den här andra jultävlingen föreställer, så ring på telefon 72814462 eller 78573336. Och så här i juletid så är det ju väldigt många tomtar i farten. Jag har sett flera stycken redan i år. Och sin vana trogen så har Lars på när-tv varit och hälsa på en tomte. Nu är det inte samma tomte som är här i studion som vi nu ska hälsa på. Men får se vad han har för sig i år. Någonting konstigt är det. Som sitter till dig. Nämen. Oj, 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 oj. Hur har du kommit hit till? Vågar du komma ner? Jag ska komma och ta ner. Ett nu bara.
Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Hur ska vi komma ner? Hello. Oj, oj, oj. Jesus. Ja. Var det farligt? Nej. Ja, för hejnet så får du säkert gräta. Ja, så får du gräta istället. Ja, ja. Ja. Ja, vi ska fara hem. Det är lite svårt att hålla sig för skratt här nu.
Jag har hört att katter kan klättra i träd, men att tomten kan klättra i träd, det var någonting nytt för mig. Kom nu ihåg att den här tomten vi just såg är inte den som finns bland oss här i studion. Och det är så att vår sändning här så småningom börjar dra ihop sig till slutet. Och ni har ännu ungefär 5 minuter på er att ringa och gissa på tomten och på jultävlingen. Jag ska ge de allra sista tomtetipsen som lyder så här. Vatten och stränder i Larsmo engagerar tomten. Och det allra sista tipset lyder så här. Tomten tillverkar julmat. Den allra sista ledtråden ska ni också få i vår andra tävling. Håll utkik i vänstra hörnet. Där finns 2 saker. Så det är lätt ut. Jag tror att ni börjar klara av det här nu. Ring på telefon 7281462 eller 7857336. Och 5 minuter till, sen stänger vi telefonlinjen. Camilla, har det kommit några julhälsningar? Det har kommit några nya också. Ulla-Maj och Alf Smeds önskar släktingar och vänner en god jul och ett gott nytt år. Benita och Svante Rosenberg önskar släktingar och vänner en god jul och ett gott nytt år. Marita Sjölund önskar släkt och vänner en god jul och ett gott nytt år. God jul och gott nytt år önskar Bengt, Helena och Glenn Hägg till släkt och vänner. God jul och gott nytt år önskar Maj Hägg, Åke, Ivar och Ina Fors. Julhälsningar till mina politiska vänner och 3 bröder en gång av Helmer Andersson. Familjen John Åkerlund önskar alla en god jul. Till släkt och vänner en riktigt god jul och ett gott nytt år önskar Stig Liljekvist. Kunder och samarbetspartners till önskas en god jul och ett gott nytt år av Båtbyggeri Enqvist. Brännbacka Fallskärs enskild väg till önskar alla delägare och övriga trafikanter en fridfull jul och ett gott nytt år. Och Hem- och skolaföreningen Treklöver i Bosund önskar alla en god jul och ett gott nytt år. Och nu är det igen dags för lite musik. Och det är från Holmskola den här gången också som vi får lite musik. Och det som vi får höra är Ära vare Gud i höjden och Little Drummer Boy. Thank you.
ska vara jag i bild. Nu så skulle jag vilja kalla hit två personer. Den som först har gissat rätt på tomtetävlingen och den som först har gissat rätt på den andra tävlingen. Och de som vi skulle vilja alltså komma hit är Gunda Öhman och Birgit Byggmästar. Och vi hoppas att ni kommer hit till Kronhjälmsskolan, till studion och hämtar era pris. Och så ska vi dessutom dra ett tredje pris bland alla som har deltagit. Rakel Sundberg är den tredje som ska komma hit och hämta pris. Alltså Gunda Öhman, Birgit Byggmästar och Rakel Sundberg. Välkomna hit till oss i studion så får ni hämta era priser. När julafton är här och allt är mörkt och kallt. Fred ska fylla människors hjärtan överallt. När julgubben drar ut till dig och mig, då får hans tomtar vila sig. I månad efter månad har det hållit på, med allt det julen är för stora och för små. Men nu är allting klart för denna gång, och arbetsdagen var så lång. Och alla tomtar går till vila, och alla somnar utom en. Den tomten minns att det är något han borde gjort för länge sedan. Han tittar ut mot himlens stjärnegalleri. Där ser han hopp och löften, drömmar dra förbi. Men skall det någon gång bli till verklighet? Han undrar och sin roll han vet. Han letar fram en liten låda med vänskap och med vackra ord. Han öppnar himlavalvets fönster och tömmer allting på vår jord. När julmorgonen gryr är glädje överallt, för fred på jord har skingrat allting mörkt och kallt. Men långt, långt borta vid sin lyckoskatt, en tomte somnat in god natt. Thank you.
Kristus till jorden är kommen. Eder är frälsaren född. Stilla natt, heliga natt, mörkret flyr. Till jorden är kommen, oss är en frälsare född. Åh, så vackert. Vi ska återigen hälsa på i Holms skola för att titta vad tomtarna håller på med i tomtelek. Thank you.
Vi har ju fått rätta svar på tomten. Och den första som gissade rätt på tomten var Birgit Byggmästar. Och med ett så lågt nummer så den tredje gissningen var rätt. Nu får du ta och lyfta på tomtens hår och skägg så ska vi se vem det är. Och det var Janne Larsson som var tomten. Och då ska jag passa på att ge dig ett pris. Tack ska du ha. Och god jul. Detsamma. Och ännu så har vi inte fått hit alla vinnare. Så i väntan på det så hoppas jag att Kent kan förgylla vår tillvaro med lite sång. Kom närmare, kom hit en till. Kom slå dig ner, säg att du vill. Det faller snön ut i den svarta natt. Du sover barn i nattens ro, fördömda i sin egen tro. Om livet som en högrande skatt. Du och jag ska vaka tills vi glömmer att skatten är en dröm som barnet drömmer, som vi fördömer. Glöm djävulskap och stingslighet, glöm allt jag gjort av elakhet. Jag älskar dig så innerligt. För du och jag har sett en del och känner till varandras fel. Vi lever i vår egen hemlighet. Kom öppna dig, snart är julen över. Sitt närmare, för du är allt jag vill behöva. Snart kommer änglarna att landa, snart står morgonen i brand. Törs jag säga att vi har varandra? Törs du lägga kinden i min hand? Vi är människor och det är märkligt och kanske svårt och omöjligt ibland. Var inte rädd för det som är verkligt. Fred och lugn i natt i människoland. Fred och lugn i natt i människoland. Tack Kent. Och nu tänkte jag fråga dig tomten, hur har du upplevt den här dagen? Varmt. De brukar säga det, våra tomtar, att det är varmt. Ja. Trodde du att det skulle kunna vara så där varmt? Nej, det kunde jag inte tro, men det har ändå gått bra. Ja. Hur upplever du att det när folk går omkring och tittar och försöker luska ut vem som finns där under håret? Det är bäst att vara tyst. Är det här en upplevelse som du kan rekommendera andra? Ja, det är grymt intressant. Lys på alla kommentarer och allt möjligt. Ja. Man skulle vilja säga någonting, men man måste ju vara tyst. Sen så skulle jag vilja gratulera dig. Du lär ha födelsedag. Tack, tack. Det har vi fått höra genom
med tomtetelegram. Och nu har vi här, bland alla som vi har som har ringt in, så drog vi en vinst. Och det var Rakel Sundberg. Och nu ska du få din vinst här. Varsågod. Tack. Och god jul. Och nu står jag här och vet inte riktigt vad som händer. För vår tredje pristagare har inte kommit ännu, men vi hoppas ännu. Så under tiden så sjunger Monica. När jag står här vid mitt fönster ser jag snön som faller ner till ett trofyllt vackert mönster som mig många minnen ger. Som mig många minnen ger. Ja, då hör jag klockor klinga med en klang klar och ren. Någon vill en hälsning bringa. Det är jul, ja jul igen. Det är jul, ja jul igen. Jag kan se min mor i köket, känna doft av nybakt bröd. Fart och fläkt i julen. Jag följer far till skogen. Vi ska hämta hem vår gran som den vackraste på jorden. Ska den stå på doppardagen? Ska den stå på doppardagen? Barnen fylls av en förväntan. Det är julkväll i vårt hem. Tomten smyger tyst i gläntan, lämnar spår i månens sken, lämnar spår i månens sken. Jag kan höra sången klinga, likt en fröjdefull refräng. Lek och skratt i aftontimman, det är jul, ja jul. Nu har vi fått den tredje vinnaren hit och det är Gunda Öhman. Hör du, det räckte hemskt länge innan någon gissade rätt. Hur kom du på det? Jag såg att det var en lyftkran. Mm. Och så tänkte jag att det är kanske med någon olycka att göra. Men så såg jag att det var någonting som hängde ovanför ett torn och så förstod jag att det var ett kyrktorn. Det räckte hemskt länge innan vi fick något rätt svar. Eller innan vi fick något svar överhuvudtaget. Så det var roligt att du kom på det. Ska du få ett litet pris. Tack. Och en riktigt god jul. Tack detsamma. Sen vill jag börja
närma oss det absoluta slutet på vår julsändning här. Så jag vill tacka Monica för sången och framförallt Kent som har sjungit, alla andra deltagare som har varit med här idag och förgyllt vår fest. Och så vill jag tacka Sunds som har givit oss blommor att pryda vår studio med. Och fiskboden som har givit oss fisk att äta, som var jättegott. Och priserna som Lars Molanthandel har hjälpt oss med, det tackar vi för. Och det rätta svaret, som ni säkert undrar vad det var i den där tävlingen, det var alltså när man lyfte kyrktuppen på tornet på Larsmo kyrka. Där ser ni det i bild. Och i och med det här så får vi väl tacka för oss här idag. Och vad får vi säga? Från oss alla till er alla. En riktigt god jul. Och kom ihåg att se oss i reprissändningen den 22/12. Och när vi slutar för oss här så behöver ni inte ändå sluta och titta på oss. För nu kommer företagens och föreningarnas julhälsningar.